på er. Här står jag och kollar lite bastukataloger till spat. Oliver är bakom kameran idag. Hej. Hallå, hallå. Du och Rasmus känns som våra barn. Vi byggs av lite och sånt. Vi har varannan vecka. Ja, varannan vecka. Ska ni säga hej barn? Hej, hej. Ni var ju som en fin kör nästan. Jag vill ha bilar. Vad tycker du om det här? Alltså jag kan ingenting av bastu. Något sånt här. Eller något sånt här. Liksom fin belysning, mysig-pysig. Du vill inte ha en sån som är formad efter kroppen, du vet. Är inte det ännu skönare än att sitta på en träbänk? Att det liksom formar sig efter kroppen och den är som ett värmesäte. Men kolla här, Oliver. Alltså det här är ju ett harem utav bastu. Så mycket. Hur ska man kunna bestämma sig? Men i alla fall, idag ska vi ha ett riktigt roligt samarbete med Revolut. Så häng kvar i videon, det kommer bli grymma. Mm. Ja, det kommer bli grymt. Och ni kommer få se mitt häftiga kort. Ja, det är faktiskt lite coolt. Det är faktiskt lite. Men vi ska åka och storhandla idag, så ni får hänga med. Jag vill ha leksak. Ingår leksak i storhandling? Mm. Du kan få välja... Frukt. Nocco. Får du barn dricka Nocco? Nej. Giggo? Då får jag då. Får barn dricka Nocco? Vad får jag då? Vi får se. Ska vi klä på oss då? Är det här din jacka, sir? Sir? Vet du vem som har köpt den här jackan? Vem? Du. Ja, det är klart. Nej! Det är klart. Nej! Jag lovar. Nej. Säger jag, pappa, lovar. Man kan inte lova saker. Ja. Man kan inte lova saker. Det är klart jag köpt den till dig. Heter du min jacka? Vi vet ju såklart att det florerar saker på internet och med min bror och grejer. Men vi vill inte prata om det på vår kanal här. För att det är en familjekanal och vi vill inte, det är inte den typen av innehåll vi gör. Nej. Så jag hoppas ni förstår och respekterar det, utan... Pappa, har du köpt den här? Det är klart jag köpt den där! Va? Har du köpt den här till mig? Det är klart att jag har köpt den där! Va? Va? Jag är Joakim von Anka, jag bara slänger pengar! Du har ju inte varit med de senaste vloggarna, du har ju legat och sovit, du är ju som en björn, du går ju i det under vintern typ. Nu är du snart uppe i hjärnan då, med tungan. Men innan vi åker så ska jag bara gå ut och kolla hur det går i spa-delningen. Om de har börjat med... Får jag filma? Det får du. Får jag filma med bilen? Ja, ta den och ta med bilen. Vi tar med Oliver också. Ska vi gå ut? Oj. Lera leker. Du, ja, du kan få en överraskning och gå och titta på tätskikt. Det är spännande, va? Så här fuktskydd. Nej, det är inte alls spännande. Det är klart att alla barn älskar att ha fuktskydd. Ja. Ska vi gå och kolla på spat lite snabbt? Ni var ju så taggade nyss. Nej, men jag tycker att du ska ha... Alltså vädret. Kan vi prata om det? Men vi får ju inte gnälla här nere över hur kallt det är. För då kommer alla från Norrland skriva vårt käften, vi har 30 minus uppe hos oss. De kommer kalla det över sommar. Ja, men 15 minus för oss är typ 45 minus där uppe. Vi här nere är inte gjorda för det här klimatet. Vi är svaga människor. Vi är inga Norrlandsbjörnar. Försöker du gå bakåt? Ja, det går inte jättebra. Oj. Åh. Nice. Ja, men, åh. Här barn har ni tätskikt. Spännande, va? Med fuktspärr. Det är roliga grejer. Så då ska... Jo, det är jättespännande. Så den här ska de lägga på hela golvet. Va? Och sen kan man lägga golv över där. Coolt, va? Så nästa gång vi är här så kanske det är golv här inne, va? Det är roligt, va? Det här är golv! Men där borta så har vi en pool. Det där är en bubbelpool! Ja, ah, det är en bubbelpool, ja. Jag vill ta till... Pappa, får jag gå? Vad sa du? Jag blir rädd. Blir du rädd? Ska du inte vara här? Det är en bubbelpool. Ja. Ska vi åka och storhandla nu då?
Tänk när det är färdigt, kan ni bubbla den här? Men den är guldig! Ja! Jag vill bubbla i den! Ja, ni ska få bubbla i den. Då har vi tagit ett litet break i videon här för att göra ett riktigt roligt samarbete med Revolut, som är en finansiell superapp kan man väl säga. Ja. Och vi kommer komma till grymma erbjudanden till er, bland annat 30% när du spenderar på utvalda märken. Det är alltså över 30 miljoner personer som använder den här superappen globalt för att hantera sina pengar. Och den är ju enkel att använda, det är allt från vardagsutgifter, det är till reseförmån och till och med att spara pengar. Så nu tycker jag att ni ska klicka länken i beskrivningen och ta ner och prova Revolut. Och det är superenkelt att föra över pengar till sitt Revolut-konto. Bland annat med Google eller Apple Pay, banköverföring, och det är verkligen supersmidigt. Och det som är extra grymt som passar oss framförallt, det är ju ett gemensamt konto. Ett konto, två kort. Och där kan vi skicka pengar till varann, vi kan spendera tillsammans, vi kan spara tillsammans. Och jag tycker verkligen att du behöver inte göra det med din sambo, utan det kan vara med din vän, det kan förälder. Vara förälder, syskon, egentligen vad som helst. Mm. Spara när du spenderar med Rewards och då får du alltså 30% rabatt på utvalda märken. Du kan växla pengar i Revolut-appen eller så kan du använda ditt Revolut-kort för att automatiskt omvandla i en valutaomvandlare. Så vad väntar ni på? Nu är det bara att ladda ner Revolut och sätta igång. Och när ni registrerar konto och gör en första insättning så kan ni få 250 kronor helt gratis. Mm. Som en bonus också. Så varför inte ta chansen och prova detta. Det är verkligen en finansiell superapp och fungerar enkelt och smidigt i vardagen. Med allt från att spendera, spara eller vad ni vill göra helt enkelt med ert kort. Men nu är det väl ändå dags att vi åker och handlar, känner jag. Ja. Vädret blir bara värre och värre. Och nu snöar det ute. Det här börjar ju kännas som Day After Tomorrow, du vet den här katastroffilmen. Vi kommer ju dö allihop. Nu kommer vi till grönsaker och frukt. Där vill vi ha, va? Jag vill, ja. Och... Men jag lossar mig. Ja, jag vet. Förlåt att jag gick på dig. I alla fall, jag vill lägga in ett stort varningsskylt här i början. Tja! Ni kommer få en chock när vi storhandlar. Det är mycket halvfabrikat och sånt, jag förvarnar innan. Så det kommer inte vara den mest ekologiska vagnen. Den nyttigaste vagnen, utan... Vi äter mycket, vi gillar falukorv och färdiga köttbullar och isterband och... Mycket korv överlag. Så jag förvarnar lite, håll er lugna. Det här kan bli en galen vagn. Ja, men det här börjar ju positivt. Potatis och tomater, det är ju bra grejer. Och sen apelsin. Ah, jag står här. Oj, gick det? Gick det bra? Du och jag, är vi de klantigaste personerna? Vi bara ramlar hela tiden. Men du gick på min sko. Nej, nu gjorde jag inte det. Nu var det du som var klantig. Välj en bra gurka då. När får jag få lägga i något? Men du. Den där var ju så här kort och tjock. Den här är lite mer. Lång. Ja, lite mer lagom. Jag måste ha lång. Jag lär många att äta. Jag hänger inte med. Ni pratar från varje sida. Du vill inte då. Ja, men det kan vi ta. Det är jättebra. Morot! Vill du ha morot? Namnam. Har de Lego här? Ja, men Lego har. Men kan de ha det? Nej. Har ni Lego? Lego? Ja. Nej. Det var ju värt att kolla. Ja, vill ha det. Man måste ändå säga att det börjar ju extremt bra. Mycket grönsaker. Ja, det, alltså, här la jag in en varningsskylt och sen är det ju bara nyttigheter. Äpplen är jättebra. Lionel. Nej, men Gigo. Går det bra? Han körde den här kundvagnen rakt in i en glasdörr.
för som jag tror sen kastade han kundvagnen på en annan snubbe. Jag tror vi får snabba upp handlingen innan det spårar. Varför köper du så här liten förpackning? Köper du en stor handbagage? Okej, där. Ja. Här, nu kommer vi till allt det här halvfabrikatet. Det ser bra ut när vi är liksom vid, ja, men vid frukten och allt sånt där. Men sen, det är nu det kommer spåra och bli hemskt. Potatisgratäng. Halvfabrikat. Helfabrikat. Den är bra? Ja, det är gott. Visst är det gott? Ja, det är gott. Gör du inte mat här? Jo, jag lägger nu. Jaha, hur lägger du ut nu på mätet? Ja, för det är lyft. Det här är väl nästan helfabrikat eller? Eller det är ju riktig potatis i så. Jag ska ta potatis. Korv älskar vi, eller hur? Jag är trött på korv alltså. Det är liksom 5 dagar i veckan. Ta båda. Ja. Korv älskar vi. Bullen. Bullens. Den enda jag har kvar. Ska vi ta en minibullens? Vill du ha den där då? Lägg den i din då. Den där gillar ju du. Du tar också. Ja. Ta varsin då. Säger ni det? Tack för hjälpen. Tack för hjälpen. Hörde du det där? Hör du? Tack så mycket tjejer. Ja, jag hörde också det. Hörde du det? Ja. Det är nog dags att kanske klippa. Nu får du vara lite försiktig. Han som jobbar, jag trodde du var en flicka. Ja. Är du kanske det? Vann. Har du planerat att komma upp en dag? Ja. Ja, men då har vi 20% kanske. Ja. 25 kanske. Ja. Ska vi säga 25? Vi säger 25. Vi säger 25. Då har du 75% till att fylla. Och nu ska vi mot ris och pasta. Då kan det bli mycket. Det kan bli mycket. Kan vi snälla äta det här till lunch? Ja. Det här är så jäkla gott. Det är lasagnette, små pastabitar i gratäng typ. Men det är också halvfabrikat. Det är verkligen halvfabrikat. Lite ravioli om det ska gå snabbt. Ja, älskar ravioli. Nu är det väldigt mycket konserver och halvfabrikat. Men det behöver man inte äta direkt. Nej. Det är sånt som man har när det är kris. När det liksom... När man känner så här, okej, okay, nu är det kaos. Nu behöver vi någonting snabbt. Då gör man det. Det där var mycket. Ja, jag tar bowling bag. Yes, bara bowling bag. Bowling bag. Nu är vi uppe kanske i 55-60%. Vi börjar närma oss. Högde det tog 3 minuter för att fylla. Lika mycket som ni gjorde på 20 ja, minuter. Ja, men vi var ju på pastaavdelningen. Du får inte göra det, då kostar det nästan miljoner. Oj, miljoner? Ja, man tar en jäklar. Är det så dyrt att handla? Hur många miljoner då? Det här kommer kosta 1000. 1000? Jag tror mer. Mer än 1000. Ja, det tror jag. Gillar jag gillar bullet från så mycket. Gillar du bullen så mycket? Ja, bullen. Jag tror att han kommer sova med bullen. Tror du att han kommer sova med den? Ja. Jag kommer sova med den. Ska du sova med bullen? När den har tänkt det här inne. Lionel? Jag ska sluta med blöjan. Precis, du ska sluta med blöjan snart. Ska vi säga att det här är sista paketet då? Kommer du sluta med blöja då? Mm. Lova mig det. Ja, när jag inte slutar med blöja, då säger jag om blöja.
Ja, det är ganska rimligt. Frysdisken. Frysta varor. Nu är det dags för frysta varor. Nu kör vi. Min fucking broder. Snitslar. Åh, gott. Ja, halvfabrikat. Det här, Oliver. Kycklingburgare. Kycklingburgare. Det är riktigt goda. Man får inte ha kolla inne. Aja, baja. Då lägger vi i barnens grejer nu. Får vi se om vi kommer upp till 100% då. Nästan i alla fall. Inte långt ifrån. Nej. 95 kanske. 90. Här har ni mitt kort. Ser du vad det är? Är det buffen? Det är en apa som pruttar. Man kan också styla kortet hur man vill liksom. Det är jätteroligt. Man kan skriva, man kan ha symboler och så vidare och så vidare. Då går man in i appen. Trycker på lägg till pengar. Vi kör 5000 så länge. Så jag vet inte riktigt vad det där kostar. Och så får man bara över från bankkontot till Revolut. Ha pengar. Man kan ha ett fysiskt kort. Eller så har man ett kort i telefonen. Det gick bra. Vad blev det då? Måste kolla. Jag gissar på 4 typ. 4100 kanske. 4093. Alltså, vem är jag som du? Vi har ett sista stopp på Eko innan vi åker hem. Vad skojar du? Nej, jag ska köpa en dricka som bara finns där. Gumnisse. Vi kollar. Den dricka som bara finns där. En liten Lego. Nej men. Ah. Det är en kamera, du gillar kameran. Jo, jag ser det. Den var cool. Mm. Nej men vi säger hej då innan jag fryser ihjäl. Drickan var slut, du vet hur det är. Då tänkte jag den stod här, jag tar den. Ja. Men i alla fall, vi ses i nästa video. Glöm inte att ta del av Revolut erbjudandet. All information finns i beskrivningen under videon. Ta hand om er så ses vi snart igen. Lego!